Hallå allihopa och välkomna tillbaka till mer Let's Play Super Mario 64. I förra avsnittet så påbörjade vi Hazy Maze Cave och nu så är det dags för Elevate for 8 Red Coins. Så vi ska alltså åka lite hiss in och gå upp och ner. Det går alltså i olika riktningar hela tiden. Och knuffa inte ner mig i hålet spindel, för det blir ju inte så bra. Men det är ju faktiskt bra att det finns mynt här och vi kan få mynt av de här spindlarna också. Om vi hoppar på dem så får vi 3 mynt. Så att det är bara att tacka att ta emot. Man kan dock... Okej, det var bara en gång. Jag minns inte att det var så lite som bara en gång som man kunde ta dem där. Men det är i alla fall bara ett begränsat antal gånger som vi kan hoppa på dem för att få mynt. Sen så kommer de att... Sen så kan man självklart fortsätta hoppa på dem hur mycket man vill. Men man får inga mynt av det. Här inne så får vi också ett betydande bidrag till våra 8 röda mynt. Eller till våra 100 mynt, eftersom det är här de 8 röda mynten finns. Men jag ska faktiskt vänta lite med dem. Och gå och gifta mig. Alltså inte så här i en kyrka, men... Gifta mig så menar jag med den här labyrinten. Och det där lät ännu lite mer konstigt hur jag kan ha ett bröllop med en labyrint. För det är ju inte ens en officiell person liksom. Och här har vi en blyg pojke. En shy guy, men man får inte vara blyg när man går ner här. För att, ja, med gifta mig menar jag att den här labyrinten är giftig. Och går man i den här utan metal-cappen så kommer man att... förlora syre och till slut så kommer man att dö också. Och jag hann precis att ta de där mynten. Och så det var ju faktiskt bra. Och den här labyrinten har ju väldigt... det är väldigt bra att samla mynt här. Eftersom det liksom finns en... Det finns ju en sån här blue coin switch. Så då kan man samla på sig rätt många mynt. Men om man missar... de här mynten. Så ja, då blir det väldigt svårt att ta 100 mynt i den här banan. Då, jag tror, vet inte ens hur många mynt det finns totalt här. Men det blir väldigt svårt annars, som sagt. Och man vill ju inte ha det svårt när det egentligen är ganska enkelt. Om man klarar det på första försöket. Och här kan vi bara klättra upp så kommer vi att komma tillbaka till huvudrummet igen. Men jag tror att jag ska utforska lite mer rum innan jag kommer in hit. Eftersom de röda mynten är totalt värda 16 tillsammans så kommer vi att ha 81 mynt när vi går in efter att vi har varit här inne. Så att jag ska leta runt, rota runt lite i den här grottans privatliv lite mer och hoppas aj... Här förresten vill man inte hoppa ner i det här hålet och bli nedknuffad av de här stenarna. Tänk om jag typ hade blivit det nu precis när jag hade förklarat det. Det hade varit rätt så ironiskt. Men ja, så man tänker på det när man springer här också. Och Mario borde ju egentligen bli platt som en pannkaka och få liksom behöva blåsa upp sig med tummen eller något för att bli normal igen. Men tur att man blir det automatiskt. Och här nere ska vi faktiskt inte ta den här stjärnan igen, om du undrar varför jag går ner hit. Utan det är för att det finns lite mynt i en cirkel som man kan gå runt och runt i ring och plocka upp lite pengar. Så roligt, nej. För pengar, det är ju alltid trevligt. It makes the world go round. Hallå du, Lapras. För den ser faktiskt ut lite grann som så här, Lapras i Pokémon. Fast var det då din isstålattack och vattenpistol och Bubble Beam och alla de där gamla godingarna till attacker som man lärde känna när man spelade Pokémon back in the days. 86 mynt, det är helt okej faktiskt, så då kan vi, har vi ingen anledning att vara kvar här längre för att Mario är så rädd så att han vill helst simma bort från den där sjödjuret fort som möjligt. Nej, jag vet inte. Kanske inte. Men det är roligt att leka med tanken. Och så får vi leka lite grann medan vi står på den här niorutiga
hissen, det här blocket. Det fattas dock lite grann tills det blir ett schackbräde, för då behövs ju 64 stycken rutor. Så att då får någon måla på dig lite mera såna här, så här grejer, så att det blir ett schackbräde. Ska vi se om jag kan göra det här hoppet, för annars så är det klippt. Ja, det gick ju bra. Och så hade vi väl en spindel här också. Där försöker du gömma dig, men då kommer jag och tar dina mynt. Så nu så kan vi fokusera på de här röda mynten som tydligen inte var inne i det här rummet. Men där trodde jag att jag skulle hoppa rakt in i kanten, och då hade jag ramlat ner och ni hade skrattat rätt gott åt det, tror jag. Men jag hade inte tyckt att det varit så roligt, för då måste man gå ner i den där giftiga labyrinten igen och gifta om sig. Och man vill ju helst kanske bara gifta sig en gång i livet, för det är ju inte... Det är ganska tragiskt med liksom separationer och sånt. Ja, jag ska inte prata om skilsmässor och sånt där nu, utan fokusera på hur vi ska ta de här röda mynten. Och då ska vi använda det här blocket som har pilar i olika riktningar, så man kan gå lite grann som man har humör för. Och den kommer att gå åt olika håll beroende på var på det här blocket man ställer sig. Och man får också vara lite varsam så att man inte åker in i något stenblock här, för då så kommer man att bli helt blockad från att komma framåt. Nej, men då kommer i alla fall det här, den här hissen man åker för, eftersom den här heter Elevate for 8 Red Coins, så blir det typ som Elevator. Oh, det var första gången jag såg dig skjuta någonting sånt där. Du har så ont i ögonen så att du liksom måste skjuta ut det där och ta ut all din ilska på mig. Men vi kommer faktiskt att samla mynt här på två olika plan, på två olika nivåer. Ska åka lite längre åt höger här nu och in, så att jag slipper att se den där äckliga ögat i ögat. Nej, jag vet inte. Men man kan också gå runt det ögat. Även fast det liksom ser väldigt tajt ut på den där plattformen, så går det. Och tajt kan också misstolkas, jag vet. Men det är hur som helst också väldigt enkelt att ramla ner från den där plattformen. För att så ramlar jag ner också. Det var inte riktigt det jag ville, för jag ville ju över på den här andra plattformen. Men den här hissen i alla fall kommer att spåna igen om man... Om man ramlar ner, den kommer tillbaka till där man först gick på den. Så att det är ju faktiskt rätt så bra. Och klättra. Mario håller tätt in till stången och klättrar uppåt och rör på båda händerna och fötterna samtidigt i en liten speciell rörelse. Mario är speciell på sitt sätt. Så har vi väl inte de sista mynten här. Nej, det var det inte. Men vi har våran 100 myntstjärna. Så det var ju inte helt bortkastat att jag hoppade över på den här plattformen ändå. Och samma text som alltid när vi samlat 100 mynt. Så att jag behöver inte läsa det där. Ja, ni hade ju kunnat läsa det, men jag klickade bort det så fort. För att det, ja, jag har redan läst det en gång, så det är inte något direkt, någon direkt viktig nyhet. Så har vi, ja, vi har 6 mynt. Ja, men då så. Då har vi, jag typ glitchade igenom det där blocket. Eller något. Jag tror dock att jag hade ramlat ner om jag liksom hade fortsatt att hålla mig kvar i den här plattformen eller hissen och åka med det. Så då hade jag fått Mario fått anstränga sina benmuskler och armar lite mer och klättra upp. Men det är ju aldrig bra. Aldrig bra. Jag har så himla fin svenska ibland och hittar på så många. Vilka roliga och typ knasiga ord man kan hitta på ibland när man... spelar in, har jag märkt. Men det är våran 100 myntstjärna och våra 8 röda mynt i Hazy Maze Cave. Så nu behöver vi inte tänka på den där. Eller jo, vi kommer att behöva gå ner i den igen, tror jag. Om nästa stjärna är vad jag tror att det är. Och det är Metalhead Mario Can Move. Så den stjärnan gildes tydligen inte. Okej, då gjorde jag... Gick jag ner dit, eller jag gjorde den inte helt jordnära, för jag fick ju ändå min metal cap. Så ska vi gå. Mario ser ju minst sagt plåtig ut.
Han gillar nog att plåta. Ni vet att ta bilder och så liksom. Ja, plåtig, plåta nu. Fick jag till det. Så har vi våran stjärna igen. Som jag redan tog. Ja, ah, men åh, vad du med. Det var ju inte... Åh. Varför gick jag ner hit och slösade tid? Ah, jag gör det här avsnittet lite längre och så tar jag den stjärnan som det var tänkt att man skulle ta. För att den här stjärnan heter ju något annat faktiskt. Så jag kommer klippa tillbaka till grottan med sjödjuret. Så jag är strax tillbaka. Okej, nu är vi snart nere här igen. Mario, jag får offra Marios rumpa lite här för att vi ska komma ner lite fortare om Mario inte har något emot det. Men det är inte den stjärnan jag gick in i nu som vi ska ta eller använda metalcappen till, eftersom vi tog den förut. Men när man har tagit den, ska jag se om jag kan hitta rätt ord här, så vore det bra. Så ska vi följa den här lilla stigen som går under vattnet nu när vi är så tunga. Mario har blivit ännu tjockare. Så är det inte den här vägen är inte lätt att se, men den finns där under vattnet. Den liksom lyser lite grann med sin frånvaro. Så kan vi gå på den här knappen. Vi trycker på knappen. Och så öppnas dörren. Så kommer det att vara massa spindlar här som kommer göra allt för att knuffa ner den. Så ska vi göra lite long jumps. Ljusen lyser på sidan om stjärnan för att visa att den är liksom upplyst och har information om att den finns här. Så var det den här skärmen som vi faktiskt skulle ta. Så i nästa avsnitt av Super Mario 64 så kommer vi att köra den här stjärnan. Nämligen Navigating the Toxic Maze. Så det är vad som väntar i nästa avsnitt. Tack för att ni tittat. Ha det gött allihopa, så ses vi i nästa avsnitt. Och jag hoppas att ni får en fantastisk dag. Hej då!